Då är det vittnesförhör med Kina Olsson på Kanata åklagaren som får börja ställa frågor. Ja, tack så mycket. Det här gäller inbrott som inträffade den 20 maj på Långgatan i Sollefteå 2017. Mm. Kan du berätta om vad det var som hände då? Jag vaknade på natten över att jag hörde glas som krossades. Och jag satt upp en stund och lyssnade. Och jag fattade inte riktigt vad det var. Så till slut så öppnade jag balkongdörren till mitt sovrum. Bara för att jag ville att det skulle bli tyst. Och så såg jag en kille där och så ropade jag och frågade, vad håller ni på med? Och han försökte säga att han letade efter sin kompis typ. Och ja, du får leta hur mycket du vill typ, men nu får du vara tyst. Vi försöker sova här. Och ja, jag kände ju igen han, men jag tänkte inte så mycket på det utan jag stängde ju dörren och la mig och somna igen. Mm. Det var ju först dagen efter som jag förstod att de hade krossat en ruta, det fattade jag inte då. Okej, och hur fattade du det dagen efter? Jag pratade med mina grannar som jag är nära vän med och berättade vad jag hade hört. Och då sa ena grannen att ja, men då måste de ju ha knackat sönder en ruta. Ja, det kanske de har gjort. Det fattade inte jag, så vi gick ju ner och kollade och såg att det var en ruta som var trasig hos grannen under. Och nu vet jag inte om min granne kontaktade polisen direkt eller om han ringde till grannen som ägde lägenheten då. Mm. Och hon kontaktade polisen, det kommer jag inte ihåg, men ja, åt det hållet var det. Och den här personen som du kände igen, vem var det? Ken Lundin. Det var Ken Lundin. Mm. Mm. Ja, tack. Mm, tack. Mm. Vänta lite på när jag sa till. Så lätt blir det inte. Försvararen, advokat Susanna Landström, ska få ställa frågor också. Ja, jag kanske också har några frågor till dig. Jajamän. Är det någon du känner igen här idag? Ja. Känner du igen honom idag? Ja. Jaha, okej. Okay. Hur fanns det några andra på platsen? Min dåvarande sambo, men han satt ju kvar i sängen. Han stack inte ut huvudet och kollade. Nej, och så är man inne i din lägenhet då? Ja. Tittar du runt någonting där ute då? Jag tittade ju på den personen jag såg. Mm. Såg du några fler då? Nej, inga fler. Nej, är du säker på det? Ja. Mm. Var befann sig den här personen i förhållande till din lägenhet? Min lägenhet låg på andra våningen. Och han stod ju på gräsmattan liksom snett nedanför mitt fönster. Var det din lägenhet i förhållande till den här lägenheten med krossade rutan? Ja, snett ovanför eller hur man ska förklara. Vi har hört att hon har en sån här hörnlägenhet. Ja, precis. Okej, och var är du då i förhållande till det? Inte lägenheten rakt ovanför utan snett ovanför. Mm. Ja. Så du är inte i hörnet utan du är mera mitt på huset då kanske, eller? Ja, alltså jag är ju mot hörnet, men inte. Det finns ju en lägenhet. Alltså lägenheten bredvid min var ju på hörnet. Var stod den här personen som du såg då? Om man tänker på det här hörnet då. För den lägenheten som det gäller var ju uppenbarligen en hörnlägenhet. Ja, men han stod ju typ 3 meter nedanför mitt fönster. Nedanför ditt fönster? Ja, men snett nedanför. Okej, okay. Mot den här lägenheten som hade rutan krossad då? Ja. Vart är det här hörnet då på fastigheten? Eller på huset där? Vart är hörnet någonstans? Hur menar du? Bortanför honom eller? Ja, det är ju bortanför honom. Hur långt hade han till hörnet på huset om man säger så? 1,5-2 meter kanske. Okay. Det är svårt att säga när det har gått 3 år. Men jag antar att du inte kunde se liksom vad som fanns bakom hörnet. Det kan nej. Vara så svårt att göra det. Ja, nej, det såg jag inte. Ja, så du hade sikt liksom på den sidan av huset där din balkong var? Ja, min balkong var på andra sidan. Ja, precis. Jag hade en fransk balkong där. Okay. Ja. För jag tänker att med ett hörn där så är det ju, kan ju naturligtvis vara svårt. Du måste ha fått hörnet liksom i skymd för dig. Så att du kan ju inte gärna sett vad som fanns bakom hörnet om det nu fanns någonting där. Nej. Nej. Okej. Okay. Mm. Ja, tack. Tack. Jag ringer ytterligare frågor. Och är förhöret slut? Mm.